Ja, då är det dags att göra Mafia 2 här. Då kör vi. Iskall. Det var gött. Och nu är det cola. Det kan vara bärs eller vatten. På morgonen eller natten. Då kör vi. Då går vi ut. Och här har vi en hund som skäller. Håll käften, hunden. Då går vi. Det är vinter. Vinterland. Och då tar vi en riktigt bra tidningsförsäljare. Ingen har lämnat tidningar. Inte jag i alla fall. För alla har ju morgontidningar som kommer i brevlådan. Det kanske inte du visste. Så, det går med dig. Nu springer vi bara där. Soldaten är rädd. Hur kan han? Du är en soldat för just någon. There's a couple idiots here blowing in the street. Nu har de sett oss. Okej. Kom igen nu, soldatis. Så. Så där går jag. Jag ska inte våna mig om vi hinner springa också. Kom då. Kom till pizzeria. Han har något skott. Jag är tvungen. Skämt av oss. Det är inte rättvist. Vart är polisen nu? Det är gangsters. Sådär går det. Jag tror jag kommer ihåg nu. Jag får den. Vi kan avlaga. Sådär går det. Så, jag var ner. Nu springer vi. De är med på spåren. Nu kommer de farliga vapnet och automatvapnen. Då får vi springa. Taxi, taxi! Nej, det här är lika bra som en taxi. Kom igen, tackar! Så, vi efterlyste honom. Vi möter oss. Dörren öppen. Hinner inte stänga. Åh, en buss! Skolbussen! Bensin? Is exploding. Tja. Så. Så kan jag få nästa märker vi inte. Här är kläder för den som inte har lagt ner, hoppas jag inte. All units, code green, back to the station. Ja, det var ett bra val. Så, den passar mig inte på. Nej. Tur att hoppa till oss. Kom igen då.
Jag inte. Så. Nu hinner jag. Boy with cops on my tail. Gotta shake the cops. Shake the cops. Okay. Så. Gå igen. Där är strandfix. Så han ser mig alltså. Automatic weapons is authorized. Nej, hörru. Så nu känner jag mig inte igen mig. Oskyldig, oskyldig. Vi känner dem igen mig. Polisen måste ha väldigt bra syn. Jag vet inte hur klädd är fast det är en likadan kostym. Bara för att jag liknar tjuv så betyder det inte att man är en tjuv. Så därför betyder det att jag kan ta den här bilen. Fram tror jag ändå att jag är en tjuv. Biltjuven kör. Taxi. Oh, oh, han puttar på. Det var hans fel där bakom. Det där borde Vägverket göra. Tack då, det var fel. Det där var jag klagad på. Stor bort, ja. Fula. Vinklar och taxor. Gangster. Kolla gangster. Som inte lamporna kan jag göra. Det är för att det är skräp. Det är fortfarande vitt. Jag ska lägga till, tror jag. Roger that. Use automatic weapons is authorized. Oh, nej, nu kommer de.
Officer down! Officer down! Shoot this asshole! Vad tvungen. Copy that. Ni är inte... Hur är det att bli mutor? Mutor kanske? Någon? Okej, efterlyst. Så går man och tittar och vart man kör på vägen. Får man springa? Det är lugnt. De kan inte träffa mig. Och det är lugnt. Det finns en fin bil här. Tack. Han var riktigt bra bil. Ser du vilken fart man får? Han är riktigt gasad. Kör! Burn out! Och det är jul! Kör här på för det snö! Och där slutar det! Bilfärden helt enkelt! Så ha på er säkerhetsbälte.